Och så är det ju en klar fördel om man står på ettan. Men tittar vi till Jonas A så blir det snarare en nackdel. Men nu är det klart, vi ser. Det kommer att fungera det här. Det är 30 sekunder kvar. Vi får se hur det går. Där är den där. Ja. Optimala-plogen så utökar han hela tiden. Han drar ut centerskärmen och med ett mycket högre tempo än bakomvarande. Vi har Sternberg på andra platsen nu till se om han orkar ta upp kampen. Han tar till och med alternativspåret på första varvet. Det är det vanliga 4 också. Oskar Andersson driver på. Står inte av på tempot. Den åker stabilt även om bilen börjar brumma lite grann. Jag har inte stubblat tävlingen direkt med mamman tar jag. Det är de andra platser för kampen stod det igen. Så det det håller undan för Sebastian Nilsson och så kan man uppsäga det igen. Ja, det blir bra. Det är ganska försiktigt. Inte alls rivigt. Och Oskar Andersson tror jag inte är att göra någonting. Så vi ska hålla till andra plats. Och Bastian är plats som skapligt av det har vi alternativet och där kommer han fram och ut. Och sen kommer han på insidan, han kommer tillbaka. Stor tung Volvo, ja han ställer ner roten lite grann och då är han förbi. Sebastian Nilsson. Jag får säga eftersom Oskar Ågren hade en incident i alternativspåret. Jag vet inte riktigt men jag tar sig ett varv till efter det här. Och den motar så på, Sebastian Nilsson, den Sternberg, Mikael Klas, Sofia Lundberg, utanför banan och på banan. Det är fram vagnen. Ja. Det tar bilen i mål i verkligen. Då har vi mål på. Härvan. 18 juniorer. Oskar Andersson. Suverän segrare. Tvåa kommer Sebastian